Idag mina vänner så ska vi testa det absolut fetaste och fläskigaste som Volkswagen har att erbjuda när det kommer till fiske och outdoor. Hur är den här bilen att ratta? Och hur är den egentligen för oss sportfiskare? Ja, häng med när jag testar Volkswagen Touareg R. Som sagt, knallar in på Volkswagen och så säger du så här: ge mig det absolut fetaste ni har som ska funka både i stan men också på grusvägar och rampa båten med. Ja, då kommer de förmodligen köra fram en Volkswagen Touareg R till dig. Just det här är en 2024 Volkswagen Touareg R e-hybrid. Och den har 462 hästkrafter och upp till 700 Nm i vrid. Som inte där vore nog så är ju också en sak som gör Touareggarna kända är ju dragkapaciteten, och den här e-hybriden får dra 3,5 ton på dragkroken. Men det här är inte bara en stor SUV med en häftig motor. Den är även fullproppad med den senaste tekniken och alla tänkbara bekvämligheter. Häng med genom videon så sätter vi den såklart på test i vårt rätta element. Välkommen in i Volkswagen Touareg R. Jag har tagit med båten och så har vi begett oss ut i skogen, för jag tänker att vi ska prata och titta lite på den här bilen i dess rätta element. I alla fall för oss som fiskar och kanske lever ett friluftsliv och verkligen nyttjar en sån här stor SUV på bästa möjliga sätt helt enkelt. I och med det sagt så tänker jag i den här videon så kommer vi inte fokusera på varenda liten detalj, för det finns extremt mycket detaljer när det kommer till komfort och teknik i den här bilen, utan vi kommer fokusera och titta lite extra på de här grejerna som är väldigt intressanta för oss som sportfiskar. För att nämna lite snabbt så teknikmässigt så är den här bilen fullkittad med all möjlig teknik och allt som kan tänkas behövas för en riktigt komfortabel resa. Stolarna har till exempel både massage och ventilation givetvis. Och du har till exempel också en 38 cm stor infotainment display som givetvis har stöd för trådlös Android Auto till exempel. Och trådlös laddning även, så att det är bara att lägga i telefonen och tuta och köra. Men som sagt, vi kommer titta lite mer på de tekniska lösningarna i den här bilen. Men då ur kanske de här perspektiven som vi är mest intresserade av. Som jag nämnde i början så är det här en Touareg e-hybrid. Det vill säga att den har både ett batteri och så har en bensinmotor. Batteriet, den har en räckvidd på upp till strax över 50 km. Jag har fått ut någonstans mellan 30 till 40 km när jag kör på endast batteriläget. Det beror ju så klart på vad man har för terräng, men också hur tung man är på foten. Kompis till det här batteriet så är det en 3 liters V6a, bensinare. Och i hybridläge då så dricker den här ungefär 0,2-0,3 under bra förhållanden. Allt är såklart beroende på hur tung du är på foten och vad du kör i för terräng. Om batteriet tar slut, då har du en bränsleförbrukning på omkring en liter milen ungefär när jag har testat. Hänger man på båten så stiger det där till ungefär 1,2-1,3. Lite beroende, som sagt, på din körstil. Men när det kommer till just e-hybriden så är det ju ett givet val skulle jag säga för alla de som kan ladda hemma. Kan du ladda hemma så får du ju en riktigt grym ekonomi på den här bilen. I och med att du kan använda hybridläget och ta ner bränsleförbrukningen väldigt mycket. Och de här små korta pendlingarna som man kanske gör till jobbet. Ja, de klarar vissa eller kanske många i de flesta fallen då på endast el. Så ja, då är det ingen bensinförbrukning alls att prata om egentligen. Det ska även nämnas att den här bilen finns i såklart en dieselversion också. Då är det en V6a tidigare som jag tror den ligger, jag har inte provat den, men den ska ligga runt 0,8 liten där då. Men nu tänkte jag att vi skulle prata lite grann om sånt som vi kanske bryr oss lite extra om, vi som tittar efter en riktigt bra fiskebil. Hur är den här att köra och framförallt hur är den att använda som fiskebil? Den är kort och gott, spoiler alert, den är fantastisk att köra. Den har ju så hög komfort och så många olika körlägen som är superrelevanta för oss som fiskar eller behöver ta oss ut på de här, ja, inte allt för bra skogsbilvägarna. Den är väldigt kompetent den här bilen till att klättra fram. Nog för att den är stor, den är tung, men jag känner mig jäkligt trygg i den här bilen när jag rattar den. Trots det höga priset så känner jag ändå att jag har full koll. Man har väldigt bra sikt genom samtliga rutor, men ja,
För åter till tekniken då, så finns det ju nästan en kamera för allting och en sensor för allting när det kommer till att backa eller då se ut för ett stup. Just nu kommer vi att närma oss en lutning här på ungefär 10 grader nedför. Och släpper jag bara gasen och bromsen här så kommer bilen hjälpa till med ett descent läge, det vill säga att vi tar oss neråt på ett tryggt och långsamt sätt då, utan att det ska släppa någonstans. Det är svårt tycker jag att prata terräng utan att komma in på fyrhjulsdrift. Och givetvis så är den här bestyckad med fyrhjulsdrift. Och det är ju såklart 4Motion, det som används i de flesta folkvagnar. Men det som är och sticker ut lite grann med Touareggen, det är att den här 4Motionen, och specifikt för deras senaste Touareg lineup, det är att den har en central differential som även kan låsa sig. Och det egentligen man behöver veta i det här läget, det är att tack vare den så kan man skicka upp till 70% av all kraft till framaxeln på bilen om det skulle behövas. Och upp till 80% av all kraft till bakaxeln om det så skulle behövas. Och allt det här räknas ju ut av datorn i bilen när det är läge att skicka hur mycket kraft till vilket hjul som möjligt. Och Volkswagen menar på att den här datorn skickar den här informationen och styr de här sakerna mer eller mindre direkt. Det är ju jättesvårt för mig att svara på. Jag kan bara subjektivt berätta att jag känner mig extremt trygg. Nu är vi i Östergötland så det finns inga superväldiga backar, i alla fall inte kring där jag bor. Här har vi 10% lutning. Det börjar regna så det här bådar ju gott faktiskt. Nej, skämt åsido. Det här är en ganska tråkig skogsbilväg med mycket lös och grov sten. Här är en problembacke när man kommer med båten bakpå faktiskt. Och det är ju inga som helst konstigheter för Touareggen att ta sig an den här. Ska vi se om vi kan rulla vidare. Utöver det så har ju också såklart Touareggen olika körlägen, allt från ekonomi, normal, komfort. Men det som är kanske intressant i det här sammanhanget är de här olika offroad- och snölägena. När vi ska ut och fiska behöver vi oftast ta oss till svåråtkomliga platser, speciellt om man vill komma åt den där kanske lite hemliga sjön. Det som i praktiken händer när man byter olika körlägen är att en justerad datorn i bilen justerar hur bilen ska bete sig och hantera olika situationer. I offroad-läget så blir den ju extra vaken på alla hjulen och så att vi alltid har grepp hela tiden, och så höjer den såklart markfrigången markant då, så att vi inte har något problem att ta oss över hinder. Hur är det att dra båten med då? Ja, jag har tyvärr inte något utökat körkort eller BE eller så, så att jag får nöja mig med att hänga på min lilla Kimpel här, men det kanske inte är dragvikten per se som är det intressanta i det här testet, utan det är lite grann hur bilen känns och beter sig med någonting på dragkroken. Och ja, det jag kan säga är ju att med min lilla båt så den märks inte ens att den sitter på där bak. Är otroligt urstark den här liksom i vridet, och bara att rulla iväg, det finns inga att det trycker varken sig framåt eller liksom känns konstigt på något sätt att man måste anpassa körningen efter att man har båten där bak. Verkligen inte. Touareggen är ju spesad för att få dra 3,5 ton på dragkroken, och det gäller faktiskt även den här e-hybridsversionen. Och på tal om dragkroken så är någonting jag uppskattade väldigt mycket är att när man trycker på, den är infällbar, och när man trycker på knappen för att fälla in och ut den, så är det inte bara att den kastar ner dragkroken och så får du använda handen för liksom att skicka upp den i låst läge. Och det som jag inte gillar med det är att man blir jäkligt smutsig och ska man hålla på med det där, utan ja, jag uppskattar att den verkligen åker hela vägen fram, upp och låser fast sig. Det tar någon sekund extra, men skönt att behöva slippa hålla på och kladda med det där. Och likadant när den ska fälla in sig, du behöver inte hålla på och kicka upp den där under bilen, utan den sköter allt sånt själv. Nu är vi framme vid en båtramp, och då tänkte jag, ska vi se hur det är att rampa med den här bilen. Det finns en grej som sticker ut faktiskt lite grann som jag tänkte vi skulle testa. Och det är en trailer assist-funktion. Det är en funktion som jag tyckte såg lite spännande ut. Så att jag tänker att vi tar och testar den och ser hur den, på vilket sätt den hjälper oss att lägga i båten. Här är det väl inte en alltför tuff ramp, men skulle ändå säga att har du bara framhjulsdrift så ja, då har du en utmaning här. Ska vi se som vi står hyfsat där. Förutsättningslöst, vi bara testar helt enkelt. Se vad det här har, hur det här funkar. Ska vi se, då ska man trycka här på skärmen då. På trailer assist-läget så
släpper man ratten och tydligen så ska det fungera så här nu att man använder joysticken som man har för att ställa in sidospeglarna. För att på skärmen visa vart man vill att trailern eller båten då, i det här fallet ska ta vägen. Så då använder man kamerorna och sen sensorerna och tillsammans med då grafik så visar vi för bilen vart vi vill att släpan eller trailern ska ta vägen. Så ska ratten lösa själva styrningen åt oss. Vi jobbar bara med gas och broms så får vi se här hur väl det här fungerar för mig. Så vi ser, då ställer vi in att jag vill att båten ska åka ditåt. Ja, ratten då. Den svänger alldeles själv här. No hands. Jag har den under vänstern på joysticken här. Så håller jag lite koll på vart båten tar vägen. Så gäller det såklart att vara uppmärksam på kamerorna och runt omkring, som sagt, så är det inte någon sten eller något annat som man sätter den här bilen i. Alltså helt sjukt. Jag trycker bara lite på skärmen här och visar ungefär vad jag vill att vagnen ska ta vägen. Och ser hyfsat ut. Alltså det här är ju sjukt om det fungerar så här bra. Alltså. Har också ganska bra koll här i kameran på så inte bommen knäcks däremot dragkroken. Jag tror alltså att det här fungerar rätt så bra. Det är seriöst första gången jag testar det här. Och så ska man kunna... Oj, nu står vi perfekt för att bara lägga i båten egentligen. Och då dubbelklickar jag mot mig med joysticken. Ska vi se här om den rätar ut. Det funkar. Vad sjukt. Jag kan definitivt tänka mig att det här är en funktion som är behjälplig. Dels i många, när det blir lite kniviga situationer. Men för dig som kanske inte har den här erfarenheten med att backa med släp. Det är ju perfekt alltså. Vilken grej. Ja. För dig som vill ha en genväg helt enkelt till att bli riktigt grym på att backa med båt eller släp. Så trailer assist i Touareggen, det var vilka grejer alltså. Jag måste nästan prova någon gång till. En annan viktig grej som jag tycker att många förbiser egentligen när man pratar ny bil för kanske fiske eller friluftsliv då, det är strålkastarna. Jag tycker strålkastarna är jätteviktiga, speciellt att man har ett riktigt bra helljus. För det blir mycket turer ut tidigt på morgnarna eller hemsent på nätterna. Och då vill man ha full sikt så att ifall det hoppar upp en älg eller något annat djur när man kommer där på vägen hem eller till fiskeplatsen. På Touareg R så sitter det IQ Lite HD Matrix, tror jag det heter. Superfancy namn. Det betyder, och det är egentligen att det är tusentals dioder som kan då forma, och de kan liksom släcka och tända sig själv genom att, så att den formar då en ljuskägla som inte bländar mötande trafik till exempel, men också så att du ska få en så bra ljusbild som möjligt för ditt väglag och förhållande där du kör. Hur väl det funkar, ja, det vill jag faktiskt testa. Så att häng med mig ut mitt i natten så tittar vi hur halvljuset är, hur helljuset är. Och så testar vi faktiskt också två stycken LED-ramper och ser hur stor skillnaden är. Jag har begett mig ut till vad man kan kalla för ett mardrömsscenario för strålkastare. Det är en slätt med ingenting på sidorna egentligen som kan reflektera ljuset. Och cirka 300 meter längre fram så ligger det en skogsdunge. Vi börjar med halvljus och det är faktiskt riktigt bra. Det är starkt och har bra spridning. Det finns egentligen ingenting att klaga på här. Vidare till helljuset, som ni ser så ja, det lämnar en del att önska, och det gör det ju hos de flesta bilar faktiskt. Inte en chans att vi kan se skogsdungen som ligger där borta. Här behövs det något extra om vi ska se riktigt långt och ordentligt på natten. Därför har jag fått låna lite produkter från Valostore, och vi börjar med att testa och koppla på en Purelux Road Curve C530 Slim. Det här är en prisvärd LED-ramp med Power Boost. Ja, som ni ser så blir det ju en jäkla stor skillnad. Där har vi en riktigt fin spridning åt sidorna och nu kan vi faktiskt se skogen lite längre bort där.
Vill man kliva upp ytterligare ett steg och få ännu mera klös i belysningen så testar vi här en Purelux Panther 540 Gen 2, den också med Power Boost. Och nu jäkla ser vi riktigt långt och med bra spridning. Den här är perfekt för oss som åker mycket i mörkret skulle jag säga. De här LED-ramperna kommer som sagt från Volvo Store och jag gjorde så här att jag slog en signal till dem och ja, klämde och kittlade dem så hårt jag kunde för att försöka få till en så bra rabattkod som bara möjligt för er Lurebox-tittare. Inga 5%, inga 10%, utan ni ska ha 20%, annars kan det lika gärna vara. Så att jag ordnade 20% till alla som tittar på Lurebox fram till sista augusti om man är sugen på någonting ifrån det här Purelux-sortimentet på Valo Store. Rabattkoden gäller även en del andra varumärken på bra belysningsprodukter. Ni hittar lite mer information exakt vad det här handlar om i beskrivningen. Men som sagt, är du sugen på en LED-ramp ifrån Valo Store så missa för guds skull inte att kika in på deras sida och använd koden LURBOX så får du ett riktigt, riktigt bra pris på dem. Så hur stort hål får man i plånboken om man vill köpa sig en Volkswagen Touareg? En standard Touareg, de börjar på 750 000. En Touareg R, som den här heter, den börjar på runt 1 000 000 kronor. Just den här bilen som jag har fått testa idag, den ligger på 1 126 000 kronor. Så vem borde köpa sig en sån här bil egentligen? Det är ju väldigt, väldigt mycket pengar och man kanske inte bara kan köpa den som en fiskebil. Men grejen med Touareg och Touareg R då, som är den absolut lyxigaste och mest påkostade som Volkswagen har, det är ju att den infriar ju väldigt mycket mer än bara att den är en fantastisk dragbil, fantastisk fiskebil i och med att den har gott om lastutrymme men också får dra så tungt, så blir den här kombinationen riktigt bra. Någonting som sticker ut med den här just det är också komforten. Så att när vi kombinerar ihop allting det här med komfort och teknik och draget och ja, de här smarta funktionerna med tekniken med trailer assist, som det tyckte jag var sjukt imponerad över hur väl det fungerade. Men som sagt, den här finns från 750 000 upp till över 1 000 000 kronor. Det är som sagt, plånboken får bestämma, men för dig som har pengarna och verkligen vill ha en riktigt, riktigt grym SUV för friluftsliv, fiske, men också något lyxigt att ta med familjen i och bara plöja mil, men samtidigt också hålla en schysst ekonomi i bränsleförbrukningen, då är den här e-hybridsversionen av Touareg R någonting som jag tycker att du ska titta närmare på. Jag vill också passa på att tacka Valo Store som har sponsrat den här videon och gör så att ni får riktigt schyssta rabatter på bra belysning. Även ett tack till Ramount som löser alla typer av monteringslösningar, inte bara för båt och friluftsliv utan även för såna här grejer som när man ska filma bilar etc. Då är det riktigt grymt att ha bra kamerafästen. Det börjar dra ihop sig för att sticka till Volkswagen och lämna tillbaka den här lyxiga fiskesuven. Tar emot lite, jag hade nog jättegärna faktiskt haft den ett tag till. Men jag tror inte Volkswagen hade uppskattat om jag lämnade tillbaka den i det här skicket. Den är trots allt blivit ganska testad här nu längs skogsbilvägar. Jag tycker vi sticker och ger den en schysst tvätt och så rullar vi lite coola B-rolls. Vill du se fler av sådana här tester, inte bara utav lyxiga bilar utan kanske andra bilar här på Lurebox, kommentera gärna på den här videon vilken bil du vill se härnäst. Tryck såklart tummen upp och prenumerera på kanalen, det hjälper mig jättemycket för att kunna göra sådana här lite större projekt och videos även i framtiden. Ni vet vad som gäller, fram tills nästa gång vi ses så önskar jag som vanligt ett riktigt skitfiske.